Tjena! Kristoffer heter jag, jobbar som kundansvarig på Glesis. Häng på in så får ni se hur vi har det här på Glesis i Stockholm. Så försöker jag få fram något bra då. Jag jobbar som kundansvarig med lite extra fokus på datacenter och nätverkstjänster. Min primära uppgift är att hjälpa både nya och existerande kunder att skapa de bästa förutsättningarna för deras IT-miljöer. Mitt intresse för teknik och datorer började väldigt tidigt. Man såg ganska snabbt vad det här kan innebära. Och det var någonting man ville vara en del av. Här sitter vi på Cell och under oss här så har vi två våningar med datacenter. Där all överskottsvärme datacentren genererar går ut till fjärrvärmenätet. Fel väg. Mitt bästa tips skulle vara att tänka efter ordentligt och se om verkligen allt behöver ligga i molnet. Det finns enorma besparingar och även effektiviseringar att göra genom att använda en hybridmodell. Tung statisk last på hårdvara och hantera webbtrafik och pikar med skalbara molnresurser.